Faible. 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 Lignol. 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 Rädsla. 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 Söt. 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 Skog. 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 Baseball. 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 Mus. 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 Gul. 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 Läsa. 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 Sluta. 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 Ful. Ful. Linjal. Linjal. Rädsla. Rädsla. Söt. Söt. Skog. Skog. Baseball. Baseball. Mus. Mus. Gul. Gul. Läsa. Läsa. Sluta. Sluta. Skära. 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 Vakt. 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 Arm. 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 Blå. Blå. Blå.
blå, gammal, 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 ton, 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 skrivbord, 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 inbjudan, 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 dal, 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 sväng, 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 skära, skära, vakt, vakt, arm, arm, blå, blå, gammal, gammal, ton, ton, skrivbord, skrivbord, inbjudan, inbjudan, dal, dal, sväng, sväng, passera, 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 lilla, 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 mygga, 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 ge, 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 mynt, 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 samla, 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 vänta, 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 frukost, frukost,
Frukost. Frukost. Hata. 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 Räv. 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 Passera. Passera. Lilla. Lilla. Mygga. Mygga. Ge. Ge. Mynt. Mynt. Samla. Samla. Vänta. Vänta. Frukost. Frukost. Hata. Hata. Räv. Räv. Jaga. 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 Dålig. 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 Dröm. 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 Mjölk. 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 Besök. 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 Komma. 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 Vilja. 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 Tå. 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 Rösta. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Jaga. Jaga. Dålig. Dålig. Dröm.
dröm, mjölk, mjölk, besök, besök, komma, komma. Vilja. Vilja. Tå. Tå. Rösta. Rösta. Koka upp. Koka upp. Vatten. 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 Falla. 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 Muskel, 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 mänsklig, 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 mänsklig. Suddgummi. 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 Bröd. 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 Betala. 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 Vegetabiliska. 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 Strumpor. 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 Peppar. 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 Vatten. Vatten. Falla. Falla. Muskel. Muskel. Mänsklig. Mänsklig. Suddgummi. Suddgummi. Bröd. Bröd. Betala. Betala. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Strumpor. Strumpor. Peppar. Peppar.
Förstå. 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 Bota. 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 Lätt. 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 Klocka. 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 Innan. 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 Bomba. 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 Mormor. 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 Kort. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sjunga. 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 Förstå. Förstå. Bota. Bota. Lätt. Lätt. Klocka. Klocka. Innan. Innan. Bomba. Bomba. Mormor. Mormor. Kort. Kort. Ha på sig. Ha på sig. Sjunga. Sjunga. Molning. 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 Rök. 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 Galen. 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 Stol. Stol. Stol.
Stol. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Axel. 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 Läkare. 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 Göra. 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 Billig. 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 Botten. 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 Molning. Molning. Rök. Rök. Galen. Galen. Stol. Stol. Njut av. Njut av. Axel. Axel. Läkare. Läkare. Göra. Göra. Billig. Billig. Botten. Botten. Knä. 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 Förlåt. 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 Fisk. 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 Lejon. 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 Väska. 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 Middag. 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 Fabrik. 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 Runda. Runda.
Ronda. Ronda. Dörr. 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 Näsa. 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 Knä. Knä. Förlåt. Förlåt. Fisk. Fisk. Lejon. Lejon. Väska. Väska. Middag. Middag. Fabrik. Fabrik. Runda. Runda. Dörr. Dörr. Näsa. Näsa. Kör. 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 Hitta. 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 Mat. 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 Svag. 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 Tala. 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 Prata. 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 Fängelse. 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 Prova. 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 Ung. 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 Klar. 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 Kör. Kör. Hitta. Hitta. Mat.
mat svag svag tala tala prata prata fängelse fängelse prova prova ung ung klar klar vita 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 sax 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 farfar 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 tärningar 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över kök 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 armbåge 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 törstig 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 både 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 äpple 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 vita vita sax sax farfar farfar tärningar tärningar tvärs över tvärs över kök kök armbåge armbåge törstig törstig både både äpple äpple
Göra. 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 Bra. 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 Kall. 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 Go. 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 Orm. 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 Kropp. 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 Dansa. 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 Vild. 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 Lärare. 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 Polis. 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 Göra. Göra. Bra. Bra. Kall. Kall. Gå. Gå. Orm. Orm. Kropp. Kropp. Dansa. Dansa. Vild. Vild. Lärare. Lärare. Polis. Polis. Nötkött. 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 Steg. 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 Barberar. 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 Mun. Mun. Mun.
mun följ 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 räkna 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 vem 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 växla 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 mage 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 nej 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 nötkött nötkött steg steg barberar barberar mun mun följ följ räkna räkna vem vem växla växla mage mage nej nej brun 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 sälja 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 hård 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 elefant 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 skratt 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 ben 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 golv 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 B B
B. B. Fröken. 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 Bra. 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 Brun. Brun. Sälja. Sälja. Hård. Hård. Elefant. Elefant. Skratt. Skratt. Ben. Ben. Golv. Golv. B. B. Fröken. Fröken. Bra. Bra. Dryck. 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 Häftigt. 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 Säga. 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 Stark. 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 Meddelande. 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 Get. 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 Köpa. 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 Fot. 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 Ansikte. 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 Ägg. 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 Dryck. Dryck. Häftigt. Häftigt. Säga.
Säga. Stark. Stark. Meddelande. Meddelande. Get. Get. Köpa. Köpa. Fot. Fot. Ansikte. Ansikte. Ägg. Ägg. Potatis. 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 Slips. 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 Spela. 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 Jobb. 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 Blod. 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 Fånga. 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 Skal. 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 Flytta. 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 Trädgård. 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 Tumme. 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 Potatis. Potatis. Slips. Slips. Spela. Spela. Jobb. Jobb. Blod. Blod. Fånga. Fånga. Skal. Skal. Flytta. Flytta. Trädgård. Trädgård. Tumme. Tumme.
Fylla. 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 Jacka. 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 Grön. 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 Tvätta. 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 Torr. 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 Ner. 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 Kust. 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 Arg. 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 Tunn. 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 Kontrollera. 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 Fylla. Fylla. Jacka. Jacka. Grön. Grön. Tvätta. Tvätta. Torr. Torr. Ner. Ner. Kust. Kust. Arg. Arg. Tunn. Tunn. Kontrollera. Kontrollera. Volleyboll. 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 Simma. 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 Tillsammans. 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 Ut. Ut. Ut.
Ut. Anka. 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 Dö. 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 Bild. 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 Svart. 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 Hund. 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 Sjuksköterska. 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 Volleyboll. Volleyboll. Simma. Simma. Tillsammans. Tillsammans. Ut. Ut. Anka. Anka. Dö. Dö. Bild. Bild. Svart. Svart. Hund. Hund. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Klassrum. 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 Färg. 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 Häst. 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 Ön. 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 Tillbaka. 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 Fattig. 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 Tandläkare. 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 Byxor. Byxor.
Byxor. Byxor. Växa. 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 Resten. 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 Klassrum. Klassrum. Färg. Färg. Häst. Häst. Ön. Ön. Tillbaka. Tillbaka. Fattig. Fattig. Tandläkare. Tandläkare. Byxor. Byxor. Växa. Växa. Resten. Resten. Seger. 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 Blåsigt. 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 Ris. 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 Penna. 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 Ledsen. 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 Våt. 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 Tror. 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 Levande. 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 Minne. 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 Tjock. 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 Seger. Seger. Blåsigt. Blåsigt. Ris.
Ris. Penna. Penna. Ledsen. Ledsen. Våt. Våt. Tror. Tror. Levande. Levande. Minne. Minne. Tjock. Tjock. Groda. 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 Stolthet. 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 Hög. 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 Tand. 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 Gruta. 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 Tacka. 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 Flygplan. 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 Kjol. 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 Ljuv. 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 Smörgås. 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 Groda. Groda. Stolthet. Stolthet. Hög. Hög. Tand. Tand. Gruta. Gruta. Tacka. Tacka. Flygplan. Flygplan. Kjol. Kjol. Ljuv. Ljuv. Smörgås. Smörgås.
stå, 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 grå, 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 grå. Examen, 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 hoppas, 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 hoppas. Kanin, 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 kanin. Hjälp, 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 hjälp. Mode, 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 mode. Baka, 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 baka. Oroa, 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 oroa. Bok, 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 bok. Stå, stå, grå, grå, examen, examen, hoppas, hoppas. Kanin, kanin. Hjälp, hjälp. Mode, mode. Baka, baka. Oroa, oroa. Bok, bok. Familj, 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 familj. Stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar. Blomma, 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 blomma. Drake, drake, drake,
Drake. Lära. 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 Långsam. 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 Fjäril. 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 Av. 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 Kock. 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 Leva. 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 Familj. Familj. Stanna kvar. Stanna kvar. Blomma. Blomma. Drake. Drake. Lära. Lära. Långsam. Långsam. Fjäril. Fjäril. Av. Av. Kock. Kock. Leva. Leva. Igen. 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 Så. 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 Se. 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 Snabb. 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 Mor. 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 På. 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 Beröm. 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 Förmögenhet. Förmögenhet.
Förmögenhet. Förmögenhet. Hjälte. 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 Gaffel. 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 Igen. Igen. Så. Så. Se. Se. Snabb. Snabb. Mor. Mor. På. På. Beröm. Beröm. Förmögenhet. Förmögenhet. Hjälte. Hjälte. Gaffel. Gaffel. Väder. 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 Lång. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Blåsa. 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 Avsluta. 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 Runt. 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 Sjuk. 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 Behöver. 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 Döda. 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 Äta. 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 Väder. Väder. Lång. Lång. Ha kvar.
Ha kvar. Blåsa. Blåsa. Avsluta. Avsluta. Runt. Runt. Sjuk. Sjuk. Behöver. Behöver. Döda. Döda. Äta. Äta. Gris. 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 Brorsan. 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 Mot. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Flyga. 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 Sur. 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 Måltid. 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 Rena. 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 Mycket. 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 Punkt. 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 Gris. Gris. Brorsan. Brorsan. Mot. Mot. Gifta sig. Gifta sig. Flyga. Flyga. Sur. Sur. Måltid. Måltid. Rena. Rena. Mycket. Mycket. Punkt. Punkt.
Skriva. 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 Färsk. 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 Tidigt. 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 Dyr. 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 Leende. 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 Glädje. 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 Skede. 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 Smutsig. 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 Öra. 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 Plocka. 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 Skriva. Skriva. Färsk. Färsk. Tidigt. Tidigt. Dyr. Dyr. Leende. Leende. Glädje. Glädje. Skede. Skede. Smutsig. Smutsig. Öra. Öra. Plocka. Plocka. Gå. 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 Hemlighet. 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 Borsta. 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 Sitta. Sitta. Sitta.
Sitta. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Höger. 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 Brandman. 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 Resa. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Skjorta. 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 Gå. Gå. Hemlighet. Hemlighet. Borsta. Borsta. Sitta. Sitta. Skaffa sig. Skaffa sig. Höger. Höger. Brandman. Brandman. Resa. Resa. Tycka om. Tycka om. Skjorta. Skjorta. Post. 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 Får. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ursäkt. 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 Lektion. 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 Läsa. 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 Delfin. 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 Anlända. Anlända.
Anlända. Anlända. Öga. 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 Bakåt. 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 Post. Post. Får. Får. Ring upp. Ring upp. Ursäkt. Ursäkt. Lektion. Lektion. Läsa. Läsa. Delfin. Delfin. Anlända. Anlända. Öga. Öga. Bakåt. Bakåt. Stor. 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 Djur. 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 Steka. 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 Lyssna. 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 Efter. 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 Hål. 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 Kyckling. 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 Gråta. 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 Bakom. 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 I. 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 Stor. Stor. Djur. Djur. Steka.
Steka. Lyssna. Lyssna. Efter. Efter. Hål. Hål. Kyckling. Kyckling. Gråta. Gråta. Bakom. Bakom. I. I. Stövlar. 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 Studie. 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 Sova. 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 Tryck. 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 Nu. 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 Bära. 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 Farbror. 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 Hoppa. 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 Bro. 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 Bröst. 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 Stövlar. Stövlar. Studie. Studie. Sova. Sova. Tryck. Tryck. Nu. Nu. Bära. Bära. Farbror. Farbror. Hoppa. Hoppa. Bro. Bro. Bröst. Bröst.
tå, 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 tå. Kärlek, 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 kärlek. Frånvarande, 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 frånvarande. Små, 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 små. Kvinna, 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 kvinna. Lim, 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 lim. Låg, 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 låg. Känna till, känna till, känna till, känna till. Dra, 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 dra. Kolla på, kolla på, kolla på, kolla på. Tå, tå. Kärlek, kärlek. Frånvarande, frånvarande. Små, små. Kvinna, kvinna. Lim, lim. Låg, låg. Känna till, känna till. Dra, dra. Kolla på, kolla på. Närvarande, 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 närvarande. Ensam, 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 ensam. Kläder, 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 kläder. Skicka, skicka, skicka,
skicka, måla, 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 varm, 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 schema, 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 låna, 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 sköldpadda, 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 tallrik, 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 närvarande, närvarande, ensam, ensam, kläder, kläder, skicka, skicka, måla, måla, varm, varm, schema, schema, låna, låna, sköldpadda, sköldpadda, tallrik, tallrik, björn, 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 anteckningsbok, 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 snabbt, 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 skrika, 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 socker, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, studerande, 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 cykel, cykel,
cykel, cykel, dotter, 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 dotter. Bära. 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 Björn. Björn. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Snabbt. Snabbt. Skrika. Skrika. Socker. Socker. Ha sönder. Ha sönder. Studerande. Studerande. Cykel. Cykel. Dotter. Dotter. Bära. Bära. Hungrig. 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 Enorm. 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 Träffa. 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 Ringa. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lögn. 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 Nacke. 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 Svår. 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 Promenad. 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 Kontanter. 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 Hungrig. Hungrig. Enorm. Enorm. Träffa.
träffa, ringa, ringa, lära sig, lära sig, lögn, lögn. Nacke. Nacke. Svår. Svår. Promenad. Promenad. Kontanter. Kontanter. Kniv. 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 Fläsk. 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 Moster. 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 Par. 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 Springa. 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 Håll. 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 Fråga. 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 Hud. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Hatt. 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 Kniv. Kniv. Fläsk. Fläsk. Moster. Moster. Par. Par. Springa. Springa. Håll. Håll. Fråga. Fråga. Hud. Hud. Använda sig av. Använda sig av. Hatt. Hatt.